Hej vänner, välkomna tillbaka. Idag tänkte jag att vi skulle prata om två saker som hänger väldigt mycket ihop. Dels attraktionslagen som någon ville veta mer om i bland kommentarerna. Och dels var det någon som frågade vad det handlar om när man i livet upplever att det finns blockeringar, att man inte kommer vidare. Att även om man gör jobbet och ger sitt allt så är det ändå som om någonting håller en tillbaka. Och de här två grejerna är väldigt länkade, så jag tänkte att vi pratar om dem tillsammans för att försöka få en helhetsbild av hur saker och ting fungerar. Och så naturligtvis, som vi har lärt oss nu, så hamnar vi bland energierna, därför att vi vet att vi är energivarelser. Världen omkring oss är en energikonstruktion. Vi har en massa fluff och yta som vi lever bland och som vi under väldigt, väldigt lång tid har trott och fått lära oss är den riktiga verkligheten. Nu börjar vi mer och mer förstå att det är en, jag ska inte säga kuliss, för att det är vår verklighet, men det är inte hela verkligheten, och framförallt så är det inte grunden till verkligheten, utan det är lite grann, det är ytan vi ser. Ytan är helt beroende av energistrukturen under till. Men vi har trott att ytan är allt. Men det är energistrukturen som är allt, och ytan är bara just en yta. Det är resultatet av, ytan är resultatet av energistrukturen, ska jag säga. Så vill vi verkligen på djupet förstå oss själva och vår verklighet och hur allting fungerar och vad som händer och varför det händer, inte minst. Inte bara acceptera att det händer, för att ja, så är det. Utan varför det händer. Då måste vi ner på energilagret. För det är här alla svaren finns. Så länge vi är här uppe på ytan så får vi bara acceptera att det är som det är, därför att vi kan inte förstå det. Vill vi förstå så måste vi ner här. Och det är, vi kan inte förstå riktigt allt ändå, eftersom vi har våra begränsade 3D-fysik och 3D-hjärnor. Det är omöjligt att förstå multidimensionalitet i sin helhet utifrån ett tredimensionellt perspektiv. Så allt kan vi inte förstå därifrån vi är, men vi kan förstå väldigt mycket mer ur energiperspektivet än vad vi kan ur det strikt fysiska perspektivet. Så, med det sagt. Ja, där är saker som håller oss tillbaka. Det är inte inbildning. Det är inte bara som man hittar på för att man ska slippa liksom inse att man inte klarar av det eller vad det nu handlar om. Utan där är saker som håller oss tillbaka. Och de sakerna är energimässiga blockeringar som kan bero på lite olika saker. En vanlig orsak till energimässiga blockeringar är rädslor. Det kan vara rädslor eller ofta, alltså det är nästan alltid rädslor som man inte är medveten om, utan som man behöver verkligen sätta sig ner och tillåta sig att gå på djupet med och känna efter vad handlar detta om egentligen. Och om vi säger en sån grej som, ja, eller vi tar det, nu ska jag inte bre ut mig för mycket här, vi tar en sak i taget. Rädsla är en vanlig grej, eller en vanlig orsak. En annan är föreställningar som man har om sig själv, speciellt, delvis också om omvärlden, men framförallt föreställningar man har om sig själv. Och de här, det är väl de två huvudanledningarna, rädslor och föreställningar om sig själv. Och de uppstår, de kan vara nedärvda, de kan komma, man kan ha lärt sig det under sin uppväxt, att det är saker som man är uppvuxen med, att så här är det. Och då kan till exempel ekonomiska grejer. Det är någonting som väldigt, väldigt många människor har med sig, både karmiskt och genetiskt, alltså både från sin egen själs tidigare livsupplevelse och från sina föräldrars och längre tillbaka i de biologiska leden. Så man har liksom från två håll det här med att pengar är ett svårt område, att det finns aldrig tillräckligt mycket pengar, det är svårt att få tag i pengar, det är svårt att tjäna pengar, att det är syndigt att vara rik. Det är fult att ha pengar. Det är fult att ha ännu fulare att ha mycket pengar. Att ha pengar är förknippat med att vara en dålig människa. Att ha pengar är förknippat med att vara utsatt.
för att någon annan ska vilja ta dem från en, för att man ska kunna förlora det. Alltså det finns så mycket, så oerhört mycket negativa föreställningar som kretsar kring pengar. Och faran och risken och det negativa värdet i av människor som har pengar. Att det är det här med att det, pengar är någonting fult. Det finns så mycket som vi har med oss sedan tusentals år vad gäller pengar och ekonomi. Som gör det jättesvårt för oss nu i detta livet att släppa in de pengar som vi nu egentligen skulle vilja ha. Så att här kan man gå omkring med känslan att oh, jag skulle vilja ha pengar så att jag kunde göra det och det och det. Jag skulle vilja, behöver inte ha miljoner, men alltså så att jag skulle kunna leva gott. Och hur mycket man än jobbar, hur mycket man än, vad man än gör och försöker manifestera pengar och sånt, så kommer inte pengarna in. Därför att man har mängder med energiblockeringar. Både från sin egen biologiska släkts arv därifrån och från karma från tidigare liv. Och det bär vi alltså med oss som energiblockeringar. Och här kommer då attraktionslagen in. Att då är det många som börjar jobba med attraktionslagen. Och så försöker man manifestera genom att tänka rätt. Att känna det som att ja, men jag har redan pengarna och då kommer pengarna till mig. Och det hade de gjort om man inte haft alla de här energiblockeringarna. För att attraktionslagen är, alltså det är en skapelselag. Och den går inte att förhandla bort. Och den gäller inte bara ibland. Man kan liksom inte fiffla med den på något sätt. Utan den gäller alltid. Att de energier jag sänder ut, de speglas eller matchas av universum. Så det jag sänder ut får jag tillbaka. Det jag sänder ut får jag tillbaka. Och då är det mina energier vi pratar om. Så att om jag säger en sak men har en annan energi, så är det energin som gäller. Om jag tänker en sak men har en annan energi, så är det energin som gäller. Så man kan liksom inte komma runt det. Man kan inte lura attraktionslagen. Och man kan inte känna lite grann på, eller liksom försöka, vad ska jag säga, övertyga sig själv om att man känner så här lite grann på ytan, när man egentligen, att man känner sig rik på ytan, när man egentligen innerst inne känner alltså sån enorm brist på allting. Då funkar det inte att man försöker intala sig att man känner sig rik. För det, alltså det är de här dominerande energierna i hela ens varelse, det är de som ger den starka signalen, och det är det som universum svarar på. Ett annat vanligt, en vanlig situation i detta, det är att vi upplever någonting traumatiskt i våra liv. Till exempel att förlora en närstående. Eller att någonting drabbar en närstående, sjukdom eller svår skada. Eller att någon annan förlorar någonting. Alltså någonting som drabbar en. Ja, det kan både drabba en direkt men också drabba en indirekt. Där man kanske, någon annan tog den stora smällen och man själv klarar sig med bara lite skada eller bara lite påverkan. Eller att man förlorar någon närstående och att man kände att det var saker som var ouppklarade med den personen. Och att nu fick man aldrig klarat upp det. Men någonting som gör att man bär med sig en form av skuld. Eller en skam. Eller en ånger. Eller en sorg kan också vara. Men framförallt skuld är väldigt vanligt i det här sammanhangen. Och de känslorna då av skuld eller skam eller ånger eller vad det nu är. De utgör också hinder. De blir energimässiga hinder i vår signalkommunikation. Så att hur mycket jag än vill ha det där nya jobbet, eller hur mycket jag än vill att mitt nya företag ska fungera, eller hur mycket jag än vill träffa en ny partner, så länge jag har kvar den här blockeringen som säger saker som kanske till exempel att jag är inte värd detta, och då kanske man kopplar ihop det med att
jag hade bara ett ansvar i någonting som hände, och eftersom jag, det gick ut över någon annan, så jag är inte värd att lyckas. Eller att eftersom någon annan som står mig nära har det så svårt, så jag är inte värd att ha det bra. Eller eftersom jag inte gjorde det och det då och då, så förtjänar jag inte detta. Eller att man har fått höra hela sitt liv att nej, det där klarar du inte, du kan inte det. Du är inte bra nog för att göra sådana saker. Du har inte sifferhuvud, eller du kan inte förstå, du kan inte räkna. Matematik är för svårt för dig. Alltså, det är så mycket sånt som vi blir inlärda med också. Inte bara saker som vi själva upplever, utan sånt som vi lär oss från, eller blir lärda av andra, som vi får höra och som vi tar in som sanningar. Även om vi från början vet att inte det är sant, så hör man något tillräckligt många gånger, så blir det till en sanning och kroppen tror på det. Och man själv tror också på det. Och det utgör också energimässiga begränsningar. Och så länge vi har dem, så kan alltså inte, de stör vår energi, de stör det energiflöde som vi förlitar oss på ska göra det möjligt för oss att uträtta saker. Och det här, det också, blir också en, attraktionslagen jobbar hela tiden med oss. Den är hela tiden där och matchar det vi sänder ut. Och om vi då sänder ut begränsande energier, som säger att jag är inte värd, jag förtjänar inte det, jag kan inte, jag förstår inte, jag är inte bra nog, och så vidare och så vidare. Så även om vi med vår hjärna och vårt medvetande tänker att jo, men jag vill detta, jag ska detta, men det är klart, nu är det min tur och sådär. Har vi då någonting litet eller något stort i vår energimässiga minnesbank som säger att ja, men du, den där gången när du gjorde så och så, eller tänk på dem som har det så och så, och då, det är minsann inte du värd detta. Då begränsar det oss, för då sabbar det hela energikommunikationen. Och vi kommer inte vidare, därför att vi sänder inte ut rätt signaler. Vi sänder ut de begränsande jag kan inte, jag förtjänar inte signalerna. Det är de som sänds ut, och det är de som styr vad vi får tillbaka. Så vad gör man då? För detta har vi ju lite till mans på olika områden. Någon kanske har jättelätt för relationer, men har aldrig en krona på bankkontot. Och någon annan är precis tvärtom. Karriären går jättebra, pengarna flödar in, men relationerna är fullständigt hopplöst. Ja, då betyder det att man har sin ryggsäck av begränsande föreställningar eller erfarenheter inom olika områden. Så det är, oftast är det inte så att det påverkar allt, utan man har vissa områden där man har mer bagage som blockerar, och andra där det flyter på rätt så bra. Lösningen på detta då, för det är ju det vi alla vill veta. Lösningen är att lösa upp och släppa de här energierna. Och det kan ju vara lättare eller svårare, och det kan vara mer eller mindre. Är det någonting som man är medveten om, att detta har hänt mig i det här livet? Och ja, en annan sak som jag glömde ta upp är när man inte förlåter saker och ting. Också jättevanligt. När man är med om någonting, eller man blir utsatt för någonting, eller man upplever någonting där man fortsätter att hysa agg mot någon annan människa, hålla någon annan människa ansvarig och därmed uppleva att det är omöjligt att förlåta. Den energin av att inte förlåta, den är som en bromskloss. Fullständig, alltså det är stopp. Så där handlar det om att förlåta. Och det är inte alltid så lätt. Det blir betydligt lättare om man höjer perspektivet från den tredje verklighet där man upplever sig vara, ja, men vi är ju här, men vi är på fler nivåer, vi är inte bara i den här tredje verkligheten, utan vi har andra perspektiv också. Och höjer man sig upp till de perspektiven där man kan relatera till att vi alla egentligen är ett, att vi tillsammans planera våra liv innan vi kommer hit för att vi ska få vissa upplevelser och kunna utvecklas från dem. Kan man
har det perspektivet så är det mycket lättare att förlåta någon som man upplever har gjort en illa. Därför då kan man någonstans inse att okej, men det här hade jag säkert skrivit in i min livsplan. För så är det, alla de stora grejerna, både de bra och de dåliga, de finns i livsplanen. Det behöver man inte fundera på, utan de är där. Allt de små grejerna finns inte alltid där, utan det, där finns utrymme för att hitta på saker på egen hand. Men de stora grejerna, milstolparna och de mest påfrestande grejerna, de är garanterat i livsplanen. För det är det vi är här för att uppleva, för att utvecklas. För att utsättas för den press som slipar oss till diamanter. Och då kan man också räkna med att alla de människorna som på ett eller annat sätt är involverade i de traumatiska upplevelserna, de svåraste upplevelserna, de mest plågsamma upplevelserna, de är inkallade av en själv. För att säga, ja men du har den rollen, du har den rollen och du har den rollen. Och det är inte alltid roliga roller för dem heller. Men deras själar behöver den upplevelsen. Alltså det är en kollaboration. Man jobbar tillsammans för att alla ska få de upplevelser de behöver för att utvecklas. Så man gör varandra tjänster hela tiden. Och kan man ha det perspektivet så blir det mycket lättare att förlåta andra för det de har gjort. Att förlåta sig själv för det man har gjort, upplever att man har gjort mot andra. Eller för det man inte gjorde, det man inte kunde göra, det man kände att man hade önskat att man kunde, men man hade inte den kapaciteten vid det tillfället. Kan man se det högre perspektivet, att detta är en del av min själsplan, min livsplan för själen. Att det är detta jag vill uppleva för att kunna utvecklas. För att denna gången ska jag kunna orka möta svårigheterna i den här upplevelsen. Och faktiskt lösa upp energierna så att jag kan rensa bort dem och gå vidare. Att det är, i slutändan är det handlar om. Att vi får ibland får vi samma upplevelser gång på gång på gång. Både i samma liv och i liv efter liv efter liv. För att vi inte har orkat processa igenom det när det hänt. Utan bara samlat på oss energiblockeringar. Och då får vi chansen igen. Tills den gången vi säger, nej men nu möter jag detta. Öga mot öga. Tills det får verka ut och processa igenom. Och att det bara liksom diffunderar bort. För så funkar det att när vi väl orkar möta smärtan, såren, de tunga känslorna, de svåra känslorna. När vi väl orkar möta dem och stå kvar i dem och känna dem för vad de är. Så kommer de kommer att jobba sig igenom oss och vi kommer att jobba oss igenom dem. Men sen så kommer de också att upplösas. Och försvinna bort i etern. Och det är det man behöver göra. Man behöver hitta vad det är som... Var man har de här blockeringarna. Var kommer de ifrån? Vad är det jag behöver förlåta? Vad är det jag behöver tänka annorlunda om? Har jag någon föreställning som inte är sann? Någon föreställning där jag trycker ner mig själv. Eller där jag berättar en osanning för mig själv om och om och om igen. Har jag någonting som kommer från mina föräldrar eller mina far eller morföräldrar eller ännu längre tillbaka? Har vi någonting i släkten som säger att ja men det där så gör man inte eller så gör inte vi i vår familj? Eller har jag någonting sånt som håller mig tillbaka? Och när vi kommer till släkt långt tillbaka, sånt som vi ärver från biologiskt och även när det kommer till tidigare liv, så kan det ju vara väldigt svårt att sätta fingret på vad det är, för man kanske inte vet. Och då kan man, antingen så kan man, om man själv är håller på med meditation eller liknande, ja, framförallt meditation, även yoga kan ha den effekten, så kan man lösa upp saker den vägen utan att riktigt veta vad det är, men man kan få känslan av energiminnet och blockeringen och lösa upp det rent fysiskt. Men man kan också ta hjälp av till exempel terapiformer som Emotion Code, som är en energiterapi där man faktiskt kan hitta alla former av energiblockeringar i kroppen och lösa upp dem.
jag lägger en länk förresten nedanför här med, till en som det går att söka på emotion code på både på alltså i valfri browser, för det finns många utövare i Sverige. Men jag kan lägga en länk till någon som jag kan rekommendera för att få hjälp med det. Och det finns andra metoder också. Jag tror att Rosen, vad heter den? Rosenmetoden heter den, va? Rosenterapi heter den nog. Den tror jag jobbar med samma saker. Jag har ingen egen erfarenhet av det, men jag har för mig att det är så. Och som sagt, är det närliggande saker som man är medveten om, så kan det räcka med att man blir medveten om det. Att man blir medveten om det och bestämmer sig för att nu räcker det med detta. Nu antar jag ett annat synsätt på detta och ett annat förhållningssätt till detta. Och jag förlåter alla inblandade, inklusive mig själv. Och då har de energierna möjlighet att släppa. Och det är också därför som det är så svårt att få attraktionslagen att fungera. Därför att när man pratar om attraktionslagen, så pratar man väldigt sällan om de djupare perspektiven. Utan man fokuserar på att säga rätt saker, att tänka rätt saker, att ytligt känna rätt saker. Ja, men idag så känner jag mig rik, idag så känner jag mig frisk. Fast är man riktigt ärlig mot sig själv och gräver en aning djupare, så känner man sig inte duggrik och inte överhuvudtaget frisk. Och då kommer det inte att gå heller. Så det är inte det att attraktionslagen inte fungerar, utan det är det att attraktionslagen fungerar alldeles för bra. Den är liksom så grundläggande i hela universum. Allting bygger på och kring attraktionslagen. Och den fungerar alltid. Det är bara det att vi som tredimensionella fysiska varelser är generellt sett så jättedåliga. Och då menar jag inte det ur ett dåligt perspektiv, utan bara det ingår inte i vår kapacitet att känna av våra egna energier på en sån nivå att vi vet vad vi sänder ut. Utan vi har väldigt lätt att tro att vi sänder ut en sak, när vi egentligen kanske 10% av det vi sänder ut, det är det vi tror. Men 90% ligger här och pumpar ut någonting negativt som vi inte har en aning om, för att det är en massa gamla energiminnen som vi bär på. Så att det är... Ja, attraktionslagen fungerar alltid helt utan begränsningar. Alltid, alltid, alltid. Men vi befinner oss än så länge i ett frekvensmässigt, energimässigt läge där vi har dåliga förutsättningar för att använda den. Så vad man kan göra för att gå lite mer in på attraktionslagen, det är att man delar upp sitt liv lite grann i olika områden. Och där man upplever att man har ett bra flyt, där livet fungerar bra och där man inte har någon känsla av brist eller några större behov, utan det rullar på. Ska man använda attraktionslagen framgångsrikt, så bör man göra det i det området och i liknande områden. För där är man mest neutral och där har man minst energiblockeringar och minst gamla trauman som ligger och skvalpar. Utan där har man flöde och där kommer attraktionslagen att fungera bäst. Går man på de delar där man har störst problem, där man upplever störst brist och störst behov, vilket ju oftast är det man gör, för det är det man har ångest över. Det andra, det löser sig, så där behöver jag inte någon himla attraktionslag, utan jag behöver ju det där det är kris. Men det är också där man har alla blockeringarna, där man har alltså hundratals år, kanske tusentals år av upplevda energimässiga blockeringar. Och helt nu plötsligt ska man försöka göra override på dem och liksom, nej, men attraktionslagen funkar, så jag kör här, nu ska jag attrahera 4 miljoner kronor så att jag kan lösa alla mina lån och bli skuldfri. Och sen så har man staplat liksom, som sagt, tusentals år med energiblockeringar här bakom. Och så försöker man med de 3% man har kvar, där man kan känna sig rik och lycklig och överflöd, försöker man attrahera pengarna. Jag förstår fullständigt försöket, men det kommer inte att fungera. Och det är inte för att attraktionslagen inte fungerar, utan det är för att man bär på hela den här ryggsäcken som man inte är medveten om. Den energimässiga ryggsäcken av massa gamla saker och svårigheter. Men som sagt, det är möjligt att lösa upp det. Man kan behöva ta hjälp och det kan ta betydligt längre tid än vad man önskar sig. Men när man väl gör det, så
kommer det bli mycket lättare att attrahera det man vill. Och också att även om man inte jobbar med attraktionslagen, utan att bara, alltså det gör man ju ändå, även om, oavsett om man tänker att man jobbar med attraktionslagen eller inte, så fort jag går ut och säger att jag vill ha ett nytt jobb, så är det egentligen en signal till attraktionslagen. Frågan är bara vilka signaler, vilken energi sänder jag ut tillsammans med det budskapet. Och i vissa fall så är det kanske, jag vill ha ett nytt jobb men jag är ingenting värd, så jag kommer inte att hitta något. Okej, okay, game over. Så att den större bilden behöver vi bli medvetna om, för att inte hela tiden lasta oss själva. För det här med de här energiblockerna, det är ju inte, alltså det är inte vårt fel. Det är inte någon som har gjort fel, utan det är inte, alltså det är inte ett straff, och det är inte ett fel, och det är inte någonting negativt, utan det är bara en del av upplevelsen av att vara människa. Att när man som ljusvarelse inkarnerar ner i en fysisk kropp i tredje dimensionen, så är det den upplevelsen man får. Det är så det ser ut, och det är det vi är medvetna om innan vi kommer hit, men vi glömmer det när vi kommer i vår kropp, därför att det ingår en minnesförlust som gör det lite svårare och mer utmanande. Men det är bara så här det är. Och nu när vi rör oss upp i energinivåerna och i frekvensnivåerna och närmar oss fjärde och femte dimensionen, så kommer detta också att lätta. Och det är en del av den processen vi går igenom, att vi håller på att rensa bort allt detta gamla, vilket också kommer att göra att när vi väl är uppe i femte, jag vågar inte säga om det är precis liksom så fort man tar klivet in i femte eller det är man behöver komma lite högre upp, men någonstans i femte så kommer möjligheten att manifestera det man vill ha kommer att öka väsentligt. Och att i stort sett bara, när man är så ren energimässigt, att man inte har alla de här gamla, eller bara en bråkdel av energiblockeringarna från gamla upplevelser och minnen och föreställningar, så är man så energimässigt ren att när man tänker, jag vill detta, så kommer det till en. I stort sett friktionsfritt och omedelbart. Det är den verklighet vi närmar oss. Men som sagt, där är vi ju då inte än. Yes. Var det någonting mer om det? Nej, jag tänkte jag skulle säga också att de flesta av oss befinner oss ju fortfarande i tredje, kanske några en liten bit upp i fjärde. Och det finns väl enskilda individer på jorden som befinner sig i femte dimensionen redan, men det är oftast de som lever väldigt isolerat och väldigt, väldigt alltså i samklang och närhet med naturen och djuren, och inte bryr sig så mycket om vår så kallade civiliserade värld. Men den resan upp i dimensionen, eller uppstigningsprocessen som den kallas, det är inte så att det går liksom att härifrån och hit, sen är man uppe. Utan de flesta av oss befinner oss nu, vi står i tredje dimensionen och sen så är vi och nosar på de andra. Så man kan, vid olika tillfällen så kan man använda sig av fjärde och femte dimensionen. Man kan känna på, man kan känna energierna av det. Vara i det en liten stund, men vi är ändå förankrade i tredje dimensionen. Och det är så det kommer att gå till också, att när man höjer sig, så höjer man sig ett litet snäpp i taget. Inte hela vägen upp till fjärde, utan man kanske höjer sig till några steg i tredje, och sen så några steg till i tredje, och sen så kanske till slut så kommer man över till fjärde, och sen så är det massor med steg i fjärde också innan man kommer upp i femte. Och det handlar hela tiden om vilken, var man har förankrat sin kropp, för det är ju den som, själen är redan jättehög frekvent, så det är kroppen som ska upp. Och där, den nivå man har förankrat kroppen, det är den upplevelsen man har som helhet. Sen kan man periodvis uppleva både lägre frekvenser och högre frekvenser och få känna på både hur det var längre ner och hur det kommer att bli högre upp. Men den totala upplevelsen är där man för närvarande är förankrad. Så det är förankringen som vi hela tiden är på väg att flytta upp nu, tills vi är förankrade i femte, där vi har vår framtid. Och det är där också då, när vi kommer så långt som vi har i processen för att komma dit, har rensat bort huvuddelen, den stora huvuddelen av alla de här energi,
minnena och energiblockeringarna som vi har samlat på oss under, på olika sätt under lång tid. Och då blir manifesteringarna mycket, mycket, mycket lättare och snabbare och alldeles självklara. Så jag hoppas att det var till hjälp. Ja, det hoppas jag. Och sen så ses vi snart igen. Ha det bra. Hej.